Vegas holiday. Take love easy. A very philosophical statement, I would say, which will now be given proper melodic contour by Miss Alice Babs. Babs. Take love easy. That's a lovely bit of philosophy, but it's not very practical when one is exposed to that much beauty and that much utility. Duke Ellington, och det har från första stund fångat mitt intresse. Ja, yes, det var ju en vild dröm som blev verklighet. Det är ju helt fantastiskt egentligen. För mig var det helt fantastiskt och är fortfarande. För jag tycker Ellington är en av de största kompositörer de har haft i Amerika. Jag hade sett honom på en konsert i konserthuset när jag var 15 år. Och jag hade aldrig glömt det. Och jag tyckte då, tänk att få sjunga med en sån orkester. Thank you.
all the blues. My eyes are all glassy, but I ain't had a drink. Been 24 hours just trying to think. Why did he leave me? Why did he leave me? Jag hade ju redan då slutat min egentliga karriär, så det här med Ellington, det kom ju bara som en extra krydda på livet. Och det var ju det som fick mig att hålla på och sjunga i alla fall. Därför att det var ju oemotståndligt helt enkelt att få framföra saker som han hade skrivit och komponerat. Alltså den här kyrkan Santa Maria del Mar i Barcelona har en underbar akustik. Den var som gjord för min röst som jag var upptränad som jag var då. Så när jag tog en höjton så hängde den kvar ibland de här valven som var. Och jag kunde sjunga hur tyst och hur starkt jag ville. Orkestern kunde inte överrösta mig. Jag ville inte höra till Ellingtons orkester alltså, för då skulle jag vara på hans lönelista och han hade tillräckligt med bekymmer ändå. Jag hade kunnat bli medlem, men då skulle jag vara tvungen att göra allt det som hände med orkestern. Det skulle jag aldrig orkat. När Alice inte turnerar med orkestern får Duke Ellington ersätta henne med tre sångare för att klara de musikaliska krav som ställs. Året innan Duke går bort skriver han också en tredje kyrkokonsert för Alice Babs. Jag hade inte mer än varit hemma ett bra tag. Så ringer Duke, can you come tomorrow to Barcelona and save me? Jag sa, save? What has happened? Ja, här tror de att jag turnerar med den tredje kyrkokonserten. Och han hade varken kör eller någon sångsolist som kunde det. Så jag tog med mig alla noter jag hade av Ellington och åkte ner dit. Och så fick jag ju då, det blev ju inte den tredje kyrkokonserten vi gjorde, utan vi fick göra en kyrkokonsert i vanlig ordning där vi tog med alla sånger som vi hade gjort tillsammans. Så jag har aldrig sjungit så mycket i någon konsert med Ellington som då. Jag tror jag sjöng 8 sånger. Han spelade, var så bra och han var så sjuk så han kunde nästan inte stå på benen.
Han hade haft sitt 75-årsjubileum i april och sen så dog han ju i maj, tror jag det var, 24 maj någonting. Det var ju så att Duke hade velat att jag skulle sjunga. Och jag var där. Jag fick hjälp av min familj att komma iväg över till New York. Och så blev jag omhändertagen av familjen, så jag stod dem så nära. Så att jag blev ju placerad hela tiden i deras bil när de skulle någonstans. Under hela ceremonierna som var. Först var det i den stora katedralen där vi hade uruppfört den här Sacred Concert i St. John the Divine. Det blev en mycket vacker ceremoni. Och eftersom jag inte kände att jag skulle kunna sjunga, för det hade jag sagt från början, så spelade de Heaven med Johnny Hodges och mig. Och då bröt jag samman fullständigt. För ingen hade sagt till mig att jag skulle få höra mig själv där. Ja, det är inte så lätt att fråga mig vad jag tyckte om Ellington. Han var ju som en far för mig musikaliskt. Jag kände att det här är min musik.